Advent, advent, du hoppfyllda väntans tid. Advent, advent, du siar om julefrid. När allt omkring oss är mörkt och kallt, då kommer till oss en ljus gestalt. Advent, advent, en hälsning om julen du sänt. Advent, advent, en hälsning om julen du sänt. Välkommen att fira gudstjänst på andra advent i Alster kyrka. Idag är temat för söndagen Guds rike är nära. Och om vi tänker oss att det är nära i tid eller om det är nära i rum, det kanske är lite olika. Det kan ju vara både och, tänker jag. Om det är så att du har ett ljus som du kan tända och en psalmbok att ta fram, så kan du gärna göra det nu. Vi sjunger psalm 104, vers 1-3. Jag läser ur Romarbrevet kapitel 15. Alla profetior i skriften står där för att undervisa oss, så att vi genom vår uthållighet och den tröst skriften ger oss kan bevara vårt hopp. Måtte uthållighetens och tröstens Gud göra er eniga efter Kristi Jesu vilja, så att ni alla med en mun prisar vår Herre Jesus Kristus och Gud Fader. Godta därför varandra, så som Kristus har godtagit er till Guds ära. Har du någon gång hört talas om fjärilseffekten? Kanske har du, precis som jag, hört ordet i något sammanhang och blivit nyfiken på dess betydelse. Begreppet fjärilseffekt har att göra med teorin om
att en liten påverkan i en del av ett kaotiskt system, till exempel väder och vind, kan få stora och oförutsägbara effekter i en annan del av systemet. För att förklara det med bilden av fjärilen. En fjärils vingslag kan, i långa loppet och på lång distans, orsaka en orkan. Om vi tänker på fjärilseffekten symboliskt eller i termer av mänskliga relationer skulle den kunna betyda att något mycket litet kan påverka sin omvärld så att det växer och blir väldigt stort. Det kan ta tid, vara mödosamt, kräva uthållighet som episteltexten idag beskriver. Men det går. I kyrkan och Bibeln finns detta perspektivet utifrån tanken om Guds rike på ett tydligt sätt. Jesus talar ofta om Guds rike. Nästan alltid beskriver han det med hjälp av liknelser. Till exempel säger han: Guds rike är som ett senapsfrö som en man sätter i sin trädgård. Det växer och blir till ett träd, och himlens fåglar bygger bo bland grenarna. Han säger också: Guds rike är som en surdeg som en kvinna arbetar in i 3 mått mjöl. Till slut blir allt sammans syrat. Med andra ord, det som börjar i något litet och till synes obetydligt kan växa och bli större och större och få en enorm betydelse. Eller om vi tänker tvärtom. Det som räknas som något stort och fantastiskt har inte sällan börjat med något som verkar litet och inte gjort särskilt mycket väsen av sig. Det finns mycket hopp i de bilderna av senapskornet och surdegen som Jesus talar om. Hoppet ligger i att även om det goda du och jag gör inte känns särskilt betydelsefullt, även om det verkar som att det är en droppe i ett stort världshav av orättvisor och lidande, så spelar det faktiskt roll. Det finns många exempel på små ljusa gärningar som vuxit till hela rörelser av lysande hopp för människor och jord. Jag tänker till exempel på Fridays for Future, där en ensam Greta satt utanför regeringsbyggnaden i Stockholm i sin skolstrejk. Några månader senare hade strejken blivit till en världsomspännande ungdomsrörelse för klimatet och miljön. Dock behöver det inte vara så stora och synliga saker som spelar roll. Även i din och min vardag spelar de små sakerna vi gör för varandra roll. Om vi tänker efter så kan vi se och uppmärksamma de gånger en annan människas kärlek och omtanke förändrat våra egna liv. Och så är det även i omvänd ordning. Vi har säkert många gånger gjort något litet gott som satt igång något positivt i världen för en eller fler andra människor. Som hjälpt dem att komma vidare. Som gjort att de kanske har blivit sedda, gladare, mer trygga, fått mer positiv energi, kommit vidare med något de hade fastnat i och så vidare. Effekterna av de små goda gärningarna är många, även om de i första rummet kan verka oansenliga och omärkbara. De ger näring och liv i Guds rike. Det som skapas när vi bryr oss om varandra.
Vi vet egentligen inte hur stora effekterna kan bli av det vi gör för andra. Hur orkanen kan utveckla sig av den lilla fjärilens vingslag. De kan bli hur stora som helst. Det enda som krävs är att vi faktiskt gör det. Vi har förutsättningar, var och en på olika sätt. Vi har egenskaper och förmågor som vi kan använda. Endast fantasin, viljan och våra egna föreställningar om vad som räknas sätter gränser. Guds rike bor inom er, säger Jesus. Och Guds rike är nära. Ja, det är redan här. Och om vi vill och förstår vad det innebär, så är Guds rike redan här. Här, inom oss, i våra hjärtan. I allt det vi gör av kärlek, respekt och förståelse till våra medmänniskor. Där är Guds rike. Precis bredvid oss, alldeles nära, här och nu. Så, nu tar vi vårt lilla frö. Vi går ut och sätter det i jorden. Det är dags att plantera. Vi tar vår surdeg, knådar in den i mjölet. Det är dags att baka. Och fjärilen brer ut sina vingar och fladdrar iväg med lätta slag. I Jesu namn. Amen. Vi ber tillsammans. Gud, i allt det som vi gör är du med oss. Du är den som får våra hjärtan att slå för andra, för vår jord, för det som är gott och för ditt rike. Var vårt stöd och vår tröst. Ge oss hopp. Så att vi kan fortsätta jobba för det som är bra. I Jesu namn. Amen. Och vi ber vår Fader. Vår Fader, du som är i himmelen. Att ditt namn blir helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Gud välsigna dig och bevarar dig. Gud låter sitt ansikte lysa över dig och visar dig nåd. Gud vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I skaparens, befriarens och livgivarens namn. Amen. Vi sjunger psalm 108, vers 1.